sig. Va? Vad var det? Va? Den där musiken? Jag far! Du måste komma och se det här! Vi har fint besök, hej. Undan nu, skingra damm och rök. Och kom och var först med att se vår nya prins. Se hit, han är här, fanfar och trompet. Han kommer att bli populär. Prins Ali, nu bugar vi Ali Ababa. Se hans dräkt, visar respekt. Gå ner på knä. Så varje herre och dam, säg nu ett sända salam. Kom fram och möt denna helt otroliga man. Prins Ali, vilken magi, Ali Ababa. Han är bäst, stark som en häst, här kommer han. Han väckte ett gäng på sin färd. Ja, hundrat av skurkarnas värd. Han är berömmelsen värd, vår prins Ali. Är det inte ljuvliga de där? Underbart källor, framförallt kören. Se exotiska djur och kameler. Vad är det man tror? Här är det så. Nöjet kopplas med lasheri. Prins Ali, vilken magi, Ali Ababa. Vilken man, såna som kan, står alltid fram. Kom närmare så får ni se. Och vilken dag detta är. Vår hyllning vill vi nu ge till prins Ali. Gott folk, det är därför som han nu så storslagen kom.